Varmt välkomna till ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Det här är nya Audi Q3 Sportback. Och det kan vara en av de viktigaste nylanseringarna för Audi under den senaste tiden. Men frågan är den något att ha? Ja, det här är alltså den tredje generationen av Audi Q3. Audis kompakta SUV som har faktiskt blivit en av Audis storsäljare världen över. Och just bilen som vi har med oss idag, den är i Sportback-utförande. Alltså är det en kupé-SUV med ett ganska så sluttande tak. Men viktigare än det här är också en laddhybrid med en räckvidd på upp till 119 km i VLTP på ren el. En ganska så imponerande räckvidd med tanke på bilens storlek. Och utöver det så har bilen gjort om ganska så ordentligt både på insidan och utsidan jämfört med föregående generation. Vi har en förfrågan till er tittare. Är det så att ni gillar den här videon och våra andra videos på kanalen, våra provkörningar och roadtrips, ja, glöm då inte att prenumerera på vår kanal Car Explorers. Det tar bara några sekunder, men ert stöd betyder verkligen oerhört mycket för oss. Och ni missar inte heller när vi släpper nytt material. Men nu, låt oss kika närmare på nya Q3. Om vi börjar här i fronten. Det här är nog den fronten som är mest aggressiv och sportig någonsin i en Q3. Och vid första anblick så ser den ändå väldigt bra ut. Men det finns några ändå intressanta detaljer. Till exempel Audi-emblemet som är av det nyare slaget har blivit ganska så anonymt på en bil som ska ha en viss stark närvaro. Vi har även dessa kisande varselljus här uppe som är ganska smala och än så länge är varken jag eller Pavel helt övertygade. För själva strålkastaren, den sitter lite längre ned. Och på tal om varselljus, visste ni att Audi var faktiskt först med att lansera LED-varselljus på en personbil? Och det var faktiskt år 2005 i inget mindre än en Audi A8 W12. Och det är så att det är också min daily driver. Så om ni vill se en recension på den bilen så får ni gärna kommentera det. Låt oss då kika på bilen här från sidoperspektivet. Och det första vi lägger märke till det är att det finns ett litet emblem här där det står e-hybrid. Vilket säger oss att just den här bilen är just en Q3 laddhybrid. Men här kan vi även se att det är en Q3 Sportback med det väldigt sluttande taket. En kupé-SUV helt enkelt. Och det ska ju såklart nämnas att Q3 kommer både i Sportback-utförande som denna bil, men även som en, man kan säga så, vanlig Q3. Och då är det säkert många som undrar, hur är då utrymmena just i den här Sportback-versionen i baksätet? Och det ska vi kika lite närmare på senare i videon. Både jag och Pavel som är 1,90 cm lång. Kommer han få plats? Låt oss då kika på bilen här bak och här fortsätter de slimmade och kisande ljusen precis som vi såg i fronten av bilen. Och vi har även ett längsgående ljus. Tittar vi på bilen längst ner så har vi en ganska så maffig diffusor, vilket ger bilen en ganska så sportig karaktär. Och kikar vi lite längre ner så kan vi nämna något om dragvikten. Den är på ganska så imponerande 2 ton. Men hur är då bagageutrymmet i denna Sportback? Denna kupé-SUV som till och med har en ganska så sportig spoiler. Ja, men det kan vi kika på nu när jag öppnar. Och det är ju en kompakt bil och ett kompakt bagageutrymme. Här får vi plats med 375 liter i denna plug-in hybridversion. Är det så att man väljer versionen med enbart förbränningsmotor, ja men då får vi hela 488 liter. Så det är en rätt så stor skillnad. Och anledningen kan vi se här under. För här får vi plats med en hel del batterier just i den här versionen som annars är frigjord. Men det finns en del smarta förvaringsutrymmen här på sidorna så utrymmet är kanske lite större än vad det ser ut här på bild. Låt oss börja med faktan. Med en längd på 453 cm har Q3 växt med drygt 3 cm jämfört med förra generationen. Batteriet är på knappt 20 kWh och tar 26 minuter att ladda från 10 till 80%. Under huven i denna hybrid hittar vi en 1,5 liters motor som tillsammans med elmotorn producerar drygt 270 hästkrafter. Tillräckligt för att ta bilen från 0 till 100 på 6,8 sekunder. Då har vi hoppat in i bilen. Låt oss titta lite närmare här. Ja, och det är ju en väldigt trevlig interiör vi möts av här i nya Q3. Det är trevliga material.
Bilen känns väl ihopsatt om jag försöker dra och rycka lite ordentligt. Så egentligen enligt förväntan på en Audi helt enkelt. Men vi kan göra 2 stycken klassiska biljournalisttest för att verkligen sätta bilen på prov, eller interiören här. Det första är att jag tar tag i mittkonsolen och så börjar jag rycka allt vad jag har. Och det enda som skakar då, det är själva bilen. Annars så inget skrammel eller inga ljud, så det känns väl ihopbyggt. Ett annat test vi kan göra, det är att ta tag i handtaget här och släpper och den fjädrar lätt tillbaka. Lite av en premiumstämpel om man kan säga så. Vad har vi framför oss? Jo, vi har en väldigt sportig ratt här i denna S-Line. Platt botten, väldigt bra och trevligt grepp. Men så kommer chocken för att jag ser att vi har semikapacitiva knappar här på ratten. Och vi trodde att Volkswagen-gruppen hade gått ifrån det, för det var ju lite av en flopp. Nu funkar de faktiskt helt okej i den här Q3. Och det är en blandning av fysiska knappar och vissa kapacitiva funktioner där man kan swipa, om man kan säga så. Men vi hade ju önskat individuella fysiska knappar. Men det är mest en detalj. Bakom ratten har vi faktiskt paddlar som ger lite sportigare känsla till bilen. Och tittar jag ännu längre bak så har vi en stor och välvd skärm i 2 delar. Det första är ett digitalt instrumentkluster och till höger har vi själva infotainmentsystemet. Och själva instrumentklustret, det känns bra. Det är snygg och trevlig design. Kanske inte supertydligt att man lägger det som är viktigast närmast eller direkt i synfältet. Så där kunde man kanske positionerat om. Lite synd att det är bara vissa lägen som man kan se varvtalsräknaren. Men det är mest detaljkommentarer. Man hade hoppats på att Audi tog fram lite av sin sportiga själ i just det digitala instrumentkluster. Men man kan inte få allt. Nya Q3 har ett partytrick, en ny typ av körriktningsvisare där man bara trycker yttersta delen av spaken upp eller ner lite. Hur är då infotainmentsystemet och centerkonsolen i nya Q3? Jo, vi börjar med infotainmentsystemet och det vi möts av är ett antal gråa ikoner. Så just designen eller UX:et är kanske inte det mest inbjudande och mest moderna, men om man ställer sig 2 viktiga frågor: är systemet lättnavigerat? Hittar man det man ska? Ja, det gör man. Är systemet responsivt? Ja, det är det också. Speciellt om vi tar något lite mer krävande som en karta. Då blir det ingen lagg eller hack. Så på så sätt är det väldigt bra. Och vi har ju några snygga animationer här. Jag kan se den här snygga Sportback Q3. Inte i samma färg som bilen, men den är ju fortfarande väldigt trevlig och fin. Det vi märker också är att vi har en remsa längst ned. Och det är för att styra temperatur, eller alla temperaturkontroller egentligen. Så om jag sätter på här så kan vi se att vi kan höja och sänka temperaturen här. Och fläkthastighet och liknande. Stänger av den lite snabbt. Helst så hade vi velat ha fysiska knappar en våning längre ned. Men det här funkar. Man ska inte bli skrämd av att temperaturkontroller ligger i infotainmentsystemet. Men vi har ju några fysiska knappar. Och det är bland annat en knapp för att gå enbart i elläge eller bara köra på el. Vi har en Drive Select som är egentligen körlägen, lite lätt förenklat. Och tittar vi längre ner så har vi lite förvaringsutrymme. Vi har plats för induktiv laddning av en mobiltelefon, 2 stycken USB-C-uttag. Men så märker vi att här har det blivit väldigt fritt och det är för att man har flyttat växelspaken från centerkonsolen bakom ratten och frigjort enormt mycket utrymme. Så bilen ser lite mer minimalistiskt ut, så det ser faktiskt ett bra lyft här. Start-stopp-knapp, 2 stycken mugghållare och så har vi lite förvaring här under armstödet. Om vi ska summera då. Ett infotainmentsystem som får godkänt även om den inte har det snyggaste designen. Vi har helt okej med förvaringsutrymmen även i denna kompakta bil. Lägger vi till lite förvaringsutrymmet här i dörrpanelen så är det egentligen allt man behöver och kan begära av en Q3 Sportback. Hur är sätena? Audi kan säten och i denna S-Line har man lyckats få lite sportigare säten som är gjorda av en kombination av tyg och mikrofiber. Snygga, bekväma, tillräckligt sportiga och bra stöd åt sidorna. Du har hoppat in i baksätet och låt oss börja med det positiva. Jag har ställt in sätet framför som om det vore jag som körde. Jag är 1,77 cm lång och ni kan se hur mycket utrymme jag faktiskt har här för mina ben. Det är faktiskt förvånansvärt bra. Och även om jag sträcker mig så har jag någon centimeter kvar här
upp till taket. Så jag får plats och jag sitter väldigt bekvämt. Som ni kan räkna ut, Pavel som är drygt 1,90 cm lång, han får ju huka sig lite i den här Sportback-varianten. Men för honom rekommenderar vi den vanliga Q3. Det som också är väldigt bra här i Q3, här har man verkligen tänkt efter och skapat ett baksäte som är flexibelt. Och det finns en liten flärp här bakom mig så jag kan justera ryggstödet så här. Vilket är kanske främst väldigt bra för att utöka bagageutrymmet. Jag kan även köra det fram och bak, det här baksätet, hela raden. Och det är också väldigt bra, återigen, om man inte har fullt här i baksätet, ja, men då kan man utöka bagageutrymmet. Så det är väldigt smart. Man har även, förutom såklart 2 stycken mugghållare, så kan man dra ner hela mittsätet istället för en skidlucka om man ska lasta lite längre saker. Jag gillar verkligen när man har verkligen tänkt efter. Man vill verkligen utnyttja utrymmena maximalt. Och det har man verkligen gjort här i Q3. Så det är väldigt positivt. Några små kommentarer. 2 stycken USB-C-uttag. Dörrpanelen kunde kanske varit lite mindre plast i här bak. Men annars utöver det så är det här ett väldigt trevligt utrymme. Speciellt om man skulle lägga på ett panoramatag som är då ett tillval. Det finns en Q3 för alla. I alla fall om man är villig att kompromissa lite. I Sverige och i dagsläget finns 2 olika bensinmotorer att välja mellan. En 1,5 liters motor som levererar 148 hästkrafter och en 2 liters motor som levererar drygt 200 hästkrafter. Den starkare motorn går att kombinera med fyrhjulsdrift. Utöver det finns det en e-hybrid, alltså den som vi kör idag, som dessvärre inte går att få med fyrhjulsdrift. Vi hoppas även att vi snart kommer få se en ny version av den sportiga RSQ3. Annars får man välja en Cupra Formentor VZ5 framöver. Ja, hur är då körupplevelsen här i nya Q3? Jo, den är faktiskt väldigt bra, över förväntan, för både jag och Pavel gillar lite sportigare bilar och lite sportigare körning. Och den här bilen tillåter det, för att ställer man in bilen, eller i alla fall läget i sportläget, genom att trycka ner en gång till här på växelväljaren eller växelspaken. Man går in i det dynamiska körläget som egentligen gör att dämparna blir lite styvare, de adaptiva dämparna. Ja, då får man en ganska rolig körning. Kanske inte just nu när jag pratar, men annars så på kurvigare vägar så får man en verkligen sportig körning. Så nära man kan nog komma en S- eller RS-bil helt enkelt. Så på så sätt väldigt bra. Styrningen, den känns hyfsat precis och bra. Den enda nackdelen, om man nu kan säga så, det är att bromsarna känns kanske något svampiga och kanske lite för mjuka för den här bilen. Men vi tror att det beror på att det sker en del regenerativ bromsning i början och det är därför de känns lite mjukare och inte så vassa och direkta. Något annat som är värt att tillägga: bilen kan kännas för vissa lite väl hård och stötig, men mycket beror på vilka däck man har. Så här var ju 45 år, så hade man haft andra däck då skulle det nog inte känns lika stötig och hård. Men det är ändå en bil som man ska räkna med är lite åt det hårdare hållet, speciellt i en S-line och speciellt i det dynamiska körläget. Nya Audi Q3 Sportback e-hybrid har ett grundpris på 587 000 kronor. Att jämföra med vanliga Q3 med instegsmotorn på 1,5 liter som då börjar på 487 000 kronor. E-hybriden är rätt högt prissatt, så vi får hoppas på lite bättre privatleasing-erbjudanden framöver. Då är det kanske några som undrar hur långt kommer man egentligen på ren eldrift. Och det har vi faktiskt testat nu i 80 km i timmen i en ganska bra sträcka här för att få ett bra snittvärde. Och vårt resultat är att vi kommer 115 km på ren eldrift. Det är vi faktiskt väldigt positivt överraskade över. Så det var väldigt bra. Visserligen under optimala förhållanden, 80 km i timmen, 5 grader, så inte supervarmt. Men ser det som ett riktvärde. Och vad händer då om man inte väljer att ladda bilen utan bara kör på med bensinmotor och urladdat batteri? Ja, då har vi faktiskt en datapunkt här. Senaste 2500 kilometrarna så har man en snittförbrukning på 6,4 liter per 100 kilometer. Inte så farligt det heller. Men köper man en laddhybrid, då ska man ju använda eldriften så mycket som möjligt. Konkurrenter finns det gott om. Allt från BMW X1 och Mercedes GLA till koncernkollegor i form av Volkswagen Tiguan och Cupra Formentor.
Ja, vad är då vår slutsats här om nya Q3 Sportback? Ja, för den som vill ha en sportig kupé-SUV med just den här laddhybridskonfigurationen för att kunna köra lite längre sträckor på ren eldrift, då är den här bilen helt perfekt. Den rationella stadsbon som vill kanske ha lite mer utrymme och kanske inte ha tillgång till laddning, ja, den väljer en Q3, en vanlig Q3 med förbränningsmotor. Och vi själva, ja, men vi väntar nog lite till på den nya, förhoppningsvis nya RSQ3 som vi gissar kommer om 1 till 2 år. Vilken Q3 hade ni valt?